och välkomna till Fronius sällskapsspel. Ibland har man tur. Ibland är man sådär jättelycklig. Vid en resa ner till Danmark utav någon anledning som jag nu har glömt bort, så var vi inne och tittade i affärer av någon annan anledning som jag inte heller kommer ihåg. Och då hittade jag det här spelet. Ja, namnet Konvoj, det köpte jag ju direkt. Lastbilar, det låter jättetrevligt. Och det här spelet utges då i Danmark och Tyskland och utav någon som heter Winnispil, och det var årets spel 1987. Det handlar om att frakta varor över norra Tyskland. Vi ska titta på det strax. Det är ett spel från, jag tror jag har markerat att det är från 8 år. 6 spelare totalt. Jag favoriserar det här därför att det finns en del strategitänk bakom och en del taktiska drag man kan göra. Men i övrigt handlar det om att frakta från A till B och göra det på ett så effektivt sätt som möjligt. Hela idén med att kunna göra det här har jag själv funderat på när jag vill göra mina egna spel. Men så fort det här spelet dök upp i min hand så insåg jag att nej, bättre än så här tror jag faktiskt inte det blir. Så jag har lagt ner mina projekt. Ska vi titta vad det är som är så märkvärdigt då? Ja, men jag kan redan nu varna er. Det är många smådelar att hålla reda på. Det här är ingenting för småbarn. Konvoj utspelar sig alltså i norra Europa, från Flensburg i norr och ner till Verona i söder. Tyskland, vi har Nederländerna, vi har Belgien, vi har Frankrike, en liten bit av Saarbrücken, vi har Schweiz, Italien och Österrike. Man ska då frakta transporter som står på vissa kort. Och de här korten får man då betalt för. Jag kan redan nu säga att man bör inte göra så här. Man kan lika gärna lägga dem på själva kortet. Här får du bara plats 5 godsenheter. Då har du 5 godsenheter på kortet. Så småningom köper man ett släpvagn. Finns 2 olika. 4 eller 6. De ska läggas på där. Men man måste ju se att man inte överlastar. Det vill säga man får ju inte frakta mer än vad man behöver. Man börjar med 3 sådana här transportordrar och en bil. Och då gäller det att se hur kör jag kortast sträcka mellan lasta och lossa. Jag får när som helst anropa de här. Jag kan till och med auktionera på de här. Vissa vill man inte ha, då får man en gratis. Har man annars tillbud 1, det vill säga auktionsnummer 1, då har man alltså lagt 400 vill man ge. Man förlorar alltså 400 kronor på det och så vidare. Men det kan visa sig att istället för att köra tom så tjänar man i alla fall någon krona på att köra. Det gäller att vara strategisk. Den här högen är olika hög helt enkelt beroende på hur många som är. Är man 5-6 man, då är det 24 kort totalt. Är man bara 2 förare, då är det 12 kort och däremellan. Man kan också busa lite med sina kamrater genom att helt enkelt sätta kö. Det betyder att här får man inte köra. Det betyder att de måste köra runt. För tyvärr, det drivs med tärning. Det är egentligen det enda negativa med det här. Händelsekort dras vid trianglarna. Och det kan betyda att du kostar pengar och så vidare. Och så det som jag favoriserar bland allt. Hårda pengar. Plastade kartongpengar. Det här gillar jag. Strategin är det viktigaste här. Transportordrarna är det viktigaste att få i rätt ordning. Och köp inte släp för tidigt. Det kan visa sig att det räcker med en 4 och så köper du 6 långt innan dess. Du får bara ha ett släp. Inte mer. Ja, det är just enkelheten som gör att det här spelet blir bra. Bortsett från tärningarna. Men inte nog med det. De har lagt till att det finns en förenklad spelversion. Nu kan man få med 8-åringarna också. De kör efter en helt annan regel.
Och då får ju de vuxna också göra det. Då finns det plötsligt inga släpvagnar längre. Det är inte fri konkurrens. Däremot kör man till platsen som det står med blått, Linz, Stuttgart, Nürnberg, Kassel, så får man ta den. Och startkapitalet är bara 2000 istället för 5000. Och sen finns det lite annat också. Just att ha en förenklad version till barn är bra. Det är mycket bra. Så det är också en sån här sak som jag gillar. Reglerna på mina är på danska, men de är så enkla så att ni förstår dem. Det som kan bli lite problem, det är när vi kommer till de här korten. En kollega hjälper dig med avvecklingen av en större transportuppgave. Du åker med och spelar här. Nej, men det ska inte vara några större bekymmer. Det är nästan svenska och det räcker. Ja, jag rekommenderar ju det här spelet. Det här är en 6 direkt på min skala. Mycket tack vare att vi har den. Den är inte bra. Och hur många pluppar kan man då lägga i en sån här? Min bror, salig åminnelse. Jag tror han fick dit 21. Han lastade ovanpå här också. Och la ner och hade sig. Jag tror det var 23 stycken han fick dit. Snälla. Om någon börjar sätta sig och börjar lasta lastbilen full med, då vet ni att det är tråkigt. Se till så att han är med på noterna istället. Jag tror det var 21 eller det var 23. Nåväl, dessa minnen. Hörrni, rekommenderas varmt. Hittar ni det utomlands, Tyskland eller Danmark, köp det. För det här är ett sånt där spel som man gott och väl kan ha hemma. Just mycket tack vare att ni kan ha med era barn också spela 8 år uppåt. Okej, tack för att ni kikar hörni och vi ses igen om en vecka. Hej då!